På tre språk ges de nära 80 000 åskådarna information om dagen och förutsättningarna. Spelet kan börja och vi ser hur de blå redan i inledningen av den här finalmatchen har en rejäl chans att ta ledningen. Spelar upp den så skarvar Erlandsson fint bakåt till Kent Jönsson på egen planhalva. Och han är långboll att springa på ner mot... Där nickar Börs och nickar fel! Och Sette kommer att fri! Lindahl! Och ska loppa över Kilsson i en jättechans! Och det är så perfekt att han lyfter bollen rakt upp i luften. Kenny Börs missar bakåtpassningen. Och Jan-Olof Lindahl får sitt livs finaste chans.